Sigur, Treton, Hilda are lån på 75 000 kronor. Lånet ska återbetalas på 5 år med lika stora amorteringar varje månad. Det är varje månad nu. Hur stor är amorteringen per månad? Så har vi 12 månader i 5 år. Månader i 5 år. Så har vi 12 multiplicerar med 5, så har vi 60 gånger då. Eller 60 stycken. Nej, jag använder stycken. Det låter bättre. 60 stycken amorteringar. Så har vi 75 000. Är det det? Det är där med 60. Så har vi där. Så har vi 1, 15, 2, 3. 1250 kronor per månad.